Jag heter Emily och jag är 16 år. Jag går i 9:an på Sandhjälsskolan och jag blev tillfrågad att vara med i det här projektet. Och nu har du varit här i Polen, utanför Warszawa, i knappt en vecka. Vad tycker du har varit mest givande? Jag tycker det har varit väldigt kul att lära känna nya människor. Framförallt för att man har fått mer språkkunskaper bland annat. Och sen är det ju alltid kul att träffa nya människor, framförallt nu när de är från olika länder. Och sen har jag tyckt det varit kul med typ när iBook. Det har jag tyckt varit kul. För att det är inget som vi brukar göra liksom. Det här som du säger då, att det har varit väldigt roligt att få de här kontakterna med elever från andra länder. Det tycker du egentligen är en väldigt viktig del av projektet? Det tycker jag. Var det bra det att ni fick prata med varandra lite grann innan den här veckan också? Eller var det bara musiken kanske? Vi pratade på Skype en gång innan vi åkte hit till Polen, men jag vet inte, man hörde inte så bra. Det var lite så här dålig uppkoppling, så det kanske inte var så givande, men alla så här typ icebreaker saker som jag har gjort har tycker varit liksom, det har hjälpt lite på vägen liksom. Ja. Men så här egna initiativ är typ det viktigaste. Det här du säger att det här att ni har jobbat med den här e-boken, det är en sån här sak som du tycker att du får med dig härifrån då? Just nu är det inte jag som sitter och designar hela e-boken, utan det är mest Elvira som tar det ansvaret. Men att liksom skriva texter och liksom bara vara med i själva processen, det är också, alltså det är givande det också. Och alla så här presentationer de har haft om det och hur man liksom gör. Tror du att det här är saker som du kommer att ha användning av framöver? Jag vet inte om vi... Ja, men såklart att man blir kanske mer framåt som människa om man liksom lär sig prata med människor från andra länder och sånt. Men inte... Jag vet inte om jag kommer att använda liksom att skriva en e-bok, men kanske producera text eller animationer eller ljudinspelningar, alltså sådana där grejer, men kanske inte just själva e-boken typ. Så är det den delen av projektet som du tycker har påverkat dig mest? Det här med då att producera texter och använda olika hjälpmedel för det. Det är mera det än den andra delen av det här med intresse för naturvetenskap och så, eller? Såklart det har varit en stor del av det också. Men jag tyckte till exempel vi fick ju åka ner och intervjua en ingenjör. Det var intressant för att man fick mer en inblick vad ingenjör var. Innan trodde jag det bara var en gubbe som satt och skissade på lite olika saker. Men jo, det skulle jag nog ändå vilja påstå att det har varit en stor del av det hela. Naturvetenskap och alltså sådana ämnen. Har det haft så stor inverkan på dig, tror du att det kommer att betyda något för vad du kommer att hålla på med i framtiden? Kanske. Vad har du för tankar nu? Vad väljer du för? Just nu har jag valt ekonomi på tekniskt då. Men jag valde det för att jag inte riktigt vet vad jag vill bli liksom, och det är en bred linje, så att man kan ju välja sen i framtiden vad jag vill bli liksom. De här flickorna du träffade igår som var just ingenjörer och höll på med rymdteknologi. Var det någonting som påverkar dig också, tror du, eller? Inte så mycket. Jag tyckte det låg lite långt ifrån vardagen, för att jag kände att rymdforskare känns som att man måste vara väldigt så här utbildad. Det jämförs med typ en vanlig ingenjör, eller vanlig, men sån vi träffade nere i Göteborg. Där satt de och skissade typ på bilar och gjorde lite mer om medicinteknik och lite mer vardagliga saker. Rymdingenjörer så... Ja, det känns väldigt långt ifrån vardagen.
Ni gjorde ju en annan sak i det här projektet också, och det var det att ni var hos sjätteklassare. Ni lät dem göra experiment och ni beskrev olika energiformer och så för dem. Tror du att de blev mer intresserade av de här frågorna för att ni kom som var äldre? Det tror jag verkligen. Vi frågade bland annat vad de gjorde på sina vanliga NO-lektioner och de sa att de läste mycket i boken och sånt där, och de tyckte att NO var ett tråkigt ämne för att de inte fick göra så mycket så här experiment och sånt. Så när vi väl kom och gjorde så här experiment och använde lite så här med internet och iPads och data och sånt där, så kändes det som att de flesta blev mer intresserade och liksom så här ville vara delaktiga. Ja. Nu efter det här projektet, alltså, det har ju varit en betoning också på att hur man kan använda naturvetenskap och teknik för att lösa globala utmaningar. Är det någonting som du tycker att du har fått en annan uppfattning om, och kan du i så fall ge något exempel där du själv ser att det här skulle vara möjligt? Ja du, vi har ju förnybar energi, eller hållbar energi. Ja, jag vet inte riktigt vad målet kallas, nummer 7 i alla fall. Men jag kände, vi har läst på ganska mycket om så här förnyelsebara energikällor innan, så jag vet inte, jag kan inte uppleva att jag fått så mycket mer information eller kunskap om det. Nej, det kan jag inte. Tycker du att just du har fått någon ökad förståelse för vilka utmaningar som världen totalt står inför där FNs hållbarhetsmål kommer in? Tycker du att det är någonting som har gett dig något nytt, eller? Ja, innan visste jag inte riktigt vad alla mål står för. Nu har vi även fått höra liksom vad de andra länderna jobbar med, så det tycker jag, det har jag fått. Och det tycker du har varit bra det här att man har jobbat med olika mål i olika länder, så att ni har fått just den? Ja, det har blivit en variation i det hela, tycker jag. Det är bra. Så att alla kan komma med olika slutsatser. Om man tittar mer på det här med hållbar utveckling och globala mål och så, är det någonting som det här projektet har gjort att du själv har bestämt dig för att förändra någonting i vad du ska göra eller ditt sätt att leva och så? Ja, men framförallt typ det här rent vatten, att alla inte har tillgång till det. Visst, man har ju vetat att man kanske inte tänker så mycket, men det gör väl inget om jag slänger en flaska här i vattnet, det syns ju inte ändå. Men om alla ska tänka så kommer det inte bli bra i slutändan. Det är ju såklart sånt, och man börjar väl tänka på mer än sig själv framförallt. Är det någonting, om du hade, det dröjer ett tag tills du får rösta och kan verka själv inom politik och så, men är det någonting som du känner skulle göras på regeringsnivå som du skulle vilja, alltså om jag tänker på Sverige nu? Jag tycker ju Sverige har väldigt stora framsteg inom just det här hållbarhet, men det är i sådana fall om de skulle kunna hjälpa till i andra länder som det kanske inte är lika bra. Sista frågan. Ja, har du några förslag på hur den här veckan här och överhuvudtaget projektet, hur det hade kunnat göras ännu bättre? Vi ska fortsätta med motsvarande frågor. Det låter lite ytligt nu när jag säger det, men det var inte så kul när det var stängt alla shoppingcenter på Pingst. Men om man ska tänka mer, inte så ytligt då, så kanske det där besöket vi gjorde igår hos de där kvinnliga ingenjörerna, det kanske hade kunnat vara lite mer vardagliga ingenjörer som inte håller på med så
djupa ämnen eller vad man ska säga. Yeah. För det känns som att jag blev inte jätteinspirerad när jag var där, för det känns som att de har gått en väldigt lång väg till där de var idag liksom. Steget var långt precis. från dem till er. Okej. Ja, det är jätteintressant att få höra det. Överhuvudtaget så tycker jag att det har varit väldigt kul att prata med dig. Tack så mycket. Och så känns det som det här projektet har haft någon mening. Jag hör vad du säger. Tack så mycket. Tack så mycket.